Välkommen på Öppet hus. Hannaskolan arbetar med en pedagogisk modell, core-pedagogik, bestående av 4 stycken hjärtrum. Modellen ser till elevers välbefinnande och måluppfyllelse i syfte att åstadkomma en livslång lust att lära. Arbetet bygger på beprövad erfarenhet, aktuell forskning och belyser förhållandet mellan elevernas lärande och hälsa. Är du nyfiken på att veta mer? Eller är du intresserad av vad Europaresan innebär? Vill du ta del av våra elevers kreativitet? Då ska du lägga onsdagen den 20 november på minnet. Välkommen till Hannaskolan!